Farmer. Läckra bilen. Ja. Nu fattar jag inte. Kolla, den är grön där. Är det nattläge? Va? Är det nattläge? Nej, jag fattar ingenting. Den är färgblind. Fan, bilen är grön. Bilen är grön i kameran. Inte på Volvo. Jag har inte tid att titta på Volvo. Har ja, såna där då? Vad fan är det med? Det är grönt i kameran. Det är det samma på riktigt. Jag hoppas inte det. Det här var ju helt sjukt. Jag ska ta en.